Ja, den ni ser i bild är det svenska landslaget på sin sista träning inför den match som ska spelas här på gamla fina Praterstadion som är Ernst Happel, där vi är on tour. Det är Sundberg, Lund och jag som ni ser, och man ser ju vad som väntar här, va? Eller hur? Ja, det är ju lite, det är lite fake där, att de är lite riggat redan med flaggor dagen innan. Nej, det kommer vara en nationalistisk yra som tar fart. Eller vad säger du, Sundberg? Ja, du har aldrig varit här, så du vet inte vad som väntar. Första gången jag har frågat alla spelarna, och de i landslagssammanhang så är det värsta trycket, största trycket som de har upplevt, säger de. Mm. Och de pumpar på, de har en jävelsk anläggning som de blåser på. Ja, bra högtalare. Och det är inte bara sånt, utan det är mycket musik i maff-takt, ja. Som jag kan tycka är lite halvtveksam. Jag stod där nere i spelargången faktiskt och intervjuade Jonas Thern och frågade honom, är det över nu när Sverige hade missat kvalet till antingen 98 var det, detta var 97, det var en mörk helg för svensk. Jag som har ett minne till skillnad från Ekland, ja. Att det var på fredagen så förlorade man OS-omröstningen på lördagen till Aten 2004. På lördagen så sänkte Andreas Herzog Sverige. Då var du nog inte född, Sundberg. 97, då var man knappt född. Ni har varit med länge. Ja. Glöm inte, du är ju mickförare. Ja, jag vet. Jag fick en egen mygga. Ja. Ja, det är olika. Det är ett klassamhälle, det här tv-samhället. Ja, men då tryckte Ernst Happel in, jag tror det målet är faktiskt ett fantastiskt snyggt skott. Precis som han gjorde i Stockholm faktiskt, när de Österrike vann matchen. Ernst Happel, det var Andreas Herzog. Ja. Ernst Happel var bara Ekvall född på den tiden. Andreas Herzog, numera biträdande tränare. Är det fortfarande i USA? USA, ja. Så är det. Ernst Happel. Stadion, som sagt, du heter det Prater. Så det här är en liten sån mardrömsarena även för mig, kan jag säga. För det har aldrig varit, jag har varit här flera gånger och jag har aldrig sett Sverige vinna här. Så jag har faktiskt aldrig vunnit. Det vi såg på träningen här, det Sundberg såg när vi var inne på den österrikiska presskonferensen. Det var intressant, för det hände så. Ja, Nabil Bahoui tvingades avbryta träningen med, han har ju problem med sin ljumske, och förhoppningen, tanken är att han ska starta imorgon mot Österrike, men han tvingades kliva av med smärtor i ljumsken här, så han är tveksam för spel imorgon. Det vill säga att då är det en osäker position, ja. I laget. Ja. Och då finns det två kanske varianter, var en är kanske att Wärmblom går in och Sebastian Larsson går ut. Och en kan ju förstås vara att, eller två kan ju vara, det finns kanske två varianter, att Forsberg går in eller Sängen går in. Ja, vad jag har uppgifter på så kommer förmodligen Tobias Hysén gå in på den positionen. Ja, det finns fler varianter, det kunde vara ett Elmander också här grunden, tänker jag. Ja, för Elmander känns ändå lite en bit bort. Ja, och han fick ju ingen speltid. Men alltså, helt ärligt, om man har den typen av ljumsk problem och inte kan träna dagen innan, inte tusan vågar de sätta honom i... Och tränar du inte lördag heller, nej, ska vi veta. Inte tusan sätter de honom, om han får smärtor här, inte tusan spelar han får start på morgonen. Det är mycket svårt, tänker jag. Ja, det känns väldigt tveksamt. Ja, väldigt tveksamt. Det är en stor risk man tar. Ja. Lite synd, ja, vilket öde för Bahoui, måste jag säga, vilket öde. Jag hade ju gillat Toivonen i den spetsen, men så verkar det inte bli, utan det verkar bli Ekdal, Kim Källström, Sebastian Larsson. Jag hade gillat att se Toivonen nu. För att hota lite offensivt. Nu tror jag att det blir väldigt defensivt lag. Men det är vi som minns. Alltså, det handlar bara om att trycka ihop och hålla igen här. Alltså, för att här handlar det om att rädda en poäng. Ja, det var jag tror. Sen kan vi säga att Jimmy Domas har rört om getingboet genom att attackera. Han hoppar jämfota på den österrikiska backlinjen. Fick Christian Fuchs. Lite mer rutinerad än Jimmy Domas. Schalkebacken sa bara, låt oss spela matchen först och se om Sverige kommer ens till en chans. Så vi får väl se. Christian Fuchs tog ner nyblivna Olympiakos-proffset. Du gillar sånt? Ja, jag gillar när Rom dagen innan matchen Jimmy Domas, absolut. Och han hoppar på deras backlinjer. Alla i backlinjen är riktigt dåliga, menar han på. Jag håller väl inte helt med honom om det. Och framförallt undrar hur ofta har Jimmy Domas spelat mot Österrike? Men, det är inte så ofta. Sen gillar jag också att Christian Fuchs, som var på presskonferensen förra gången vi mötte Österrike här också, så pratar bra engelska för att vara Österrike. Det är lite tveksamt med det. De ändå är så lugn och cool som man... Nej, jag känns som en väldigt cool lirare. Nej, de var rätt kalla också. Kollov högg ju inte på det här om... Sverige att svaghet, han bara pekar på att det är ett starkt lag, kanske deras nya spelsystem inte sitter till 100%. Ja, men och det var väl intressant att han säger att det är ett nytt spelsystem, men det sitter inte helt 100, och det har han ju rätt i. Det vet vi inte om det gör. Liksom. Nej. Sen så undrar jag vilket lag han har sett när han säger att Sverige är starkt försvarsmässigt. Det känns som, det undrar om han tycker.
Jag vet inte vad de ska säga på de frågorna alltid. Det är väl lite som Österrike, att det är deras svagaste lagdelen i båda lagen. Så du är inte på domars linje? Inte att alla är dåliga kanske, men att deras svaga lagdelen, det håller jag med om. Jag är nervös för Micke Antonsson. Jag vet inte om han får. Men det är din kille. Är det min kille redan? Ja, jag är med. Det är den känslan har man faktiskt. Ja, att han har spelat i Göteborg och att jag är från de trakterna. Ja, lite det i så fall. Ja. Men, ja, visst. Och du slår ett slag för Jonas Olsson. Det är lite alltid din kille. Ja, jag såg ändå att det är Lunds kille. Ja, det är min kille. Ja, det är väl ändå så. Vi är väl ändå liksom medvetna om allihopa som är här att det är inte bara en dans på rosor det här, utan det kommer att bli ett sanslöst tryck här som det alltid är på arenan. Och vi kommer att bli tillbakapressade. Det handlar om att rädda vad som räddas kan. Det är vad jag tror. Ja, jag tror faktiskt att jag fick ett kryss den här gången. Jag hade gärna sett att vi faktiskt att vi hade kört den Andreas Jakobsson-modellen som jag kallar den för. Eller om ni så vill, Åge Harre, det här mot Salzburg, att man liksom trycker in en extra mittback. Så har ju faktiskt det spekulerats i media här i Österrike idag, att så har de tänkt att spela eventuellt imorgon med en holländsk 5-3-2-uppställning har de tänkt att köra. Och att trycka ihop liksom i mitten för att okej, då är de nu skärmar bort Ibrahimovic såklart. Det som är poängen. Och det är klart att om man möter Sverige, det är inte så konstigt att det bara handlar om att försöka hålla borta en spelare, eller hur? Det borde liksom, du kan tänka mig något annat. Nej, det är ju klart. Jag menar, han är ju en av de bästa och är toppslag också och gör mål hela tiden. Så det är klart att de vill ha bort honom. De vet ju att det i övrigt så är det ju något tunt. De försökte ju med det på Friends Arena när Dragovic av mittbacken punktmarkerade Zlatan hela matchen där. Det gick bra en halvlek ungefär, men sen, det höll inte hela vägen riktigt. Det är svårt. Nej, påpekade också bara så koll. Det räcker inte att spela 45 minuter bra, utan man måste spela hela matchen. Bra koll. Mycket bra. Ja. Det är så att vår fotograf Rastadan här är lite svånade, så det är ni presskameran som ska direkt sändas på fotbollskanalen.se efter det att ni har sett det här då, eller innanför. Han står med fingrarna. Ja, så, och du sa vi måste nästan avsluta, men det är kul att ni blev med oss på en klassisk och det hade blivit omtog. Det hade blivit längre om det inte var så att Rastadan var lite sen idag efter frukosten. Ja, vi behöver inte ta upp det interna Nej, det var inte riktigt. Det var inte riktigt 100%. Men det behöver vi inte ta upp här och nu. Vi ser fram emot matchen imorgon. Vi kör en fotbollskanal on tour imorgon också idag och laddar upp på en Praterstadion. Jag säger hellre Praterstadion. Ja, Praterstadion. Det var bara 92 som de bytte. Då var vi inte utfödda i Subberg. Hej då.